Mycket längre än dig så cringe. Men alltså jag har ju långa ben. Och korta ögon. Okej. Hej och välkomna till min YouTube-kanal. Här är min kompis Julia. Hello. Och vi ska förbättra det här slimet. Det är så här jiggly. Det kostar typ 20-30 spänn. Mm. Men då ska vi försöka i raklödder. Det här är jiggly slimet. Alltså det är väldigt jiggly. Och så är det typ någonting i och den tänkte jag ta ut. Det är inte... Ja. Det är inte stretchigt. Nej. Och det pokar inte. Och det finns ju inga bubblor i den så den crunchar inte heller. Men jag... Oj, kolla mollan. Ja, hon får gå på Harry Stål. Jag kör. Nu ska vi... Jag dricker cola fast jag inte gillar det, men... Dags för shaving. Alltså det är fett konstigt för det heter shaving foam. Det ska vara shaving cream. Har du provat det? Jo. Det flyger ju! Vi gör så här. Det luktar fett äckligt. Jag vet, men man får leva livet. Jag blandar. Ja, okej. Ja, okej. Ebba, det kommer aldrig gå. Det vet du inte. Alltså, Vet du vad man gör då? Då gör man så här. nej Ebba, usch. Det kommer aldrig gå. Du, säg aldrig. Alltså Ebba, det kommer aldrig gå. Vi kan berätta vad vi har gjort idag. Idag så var vi först och badade. Yay! Men det gick inget bra. För hennes öra dog. Det dog. Alltså på riktigt, det dog. Det dog. Ja, men hon fick skitont i örat så vi fick åka hem. Efter typ 2 timmar. 2 timmar. 3 timmar. Vi var nyss på Ica och köpte det här. Icke-sponsring. No. Ja, men i fall. Då När har man vi använder sin så här bebis. Åh gud, det var ju mycket. Jag trodde inte att det skulle funka. det sitter i. Iggat, vi dricker cola typ hela tiden. Men ta ner. Jag vet, jag har gjort det nyss. Ebba, det var en svart grej där i. Jag vet, det var från... Jag bryr mig inte. Alltså Ebba. Det är bara att ta bort den sen. Du ser ju, det gick. Du sa att Molly. hon får gå vart hon vill. Harry är ju aldrig på sin kant. Alltså Harry Ostbåge, han är aldrig på sin kant. Han har fått nytt efternamn. Det är inte efternamn. Det är inte av mig heller. Harry Ostbåge. Ja. Han sa det själv. Kalla mig Harry Ostbåge. Han sa ju det. Han sålde ju ostbågar förut. Sålde han? Ja, sålde. Vilket märke? Ostbågar. Men Jag vet väl inte. Jag har inte fått veta. Han är ju 80 år. Han fyllde 80 i år. Det är typ i maj. Det är sant. alltså det här är... Okej, kolla närmare. Ebba. Det ser inte bra ut, men... Det kommer nu, vänta. Där slimet, närbild. Men Ebba, det är ju svarta grejer. Jo, men... Det är från marken. Från bordet, Ebba. Nej, Jo, från bordet. just det. I alla fall. Så Vi sitter ute. här är skålen. Och här är slimet. Och här är jag. Tycker du det var bättre än förut? Ja. Titta in i kameran, Ebba. Ja! Det är mycket bättre om ni kollar här. Det pokar inte. Nej, den är mycket snyggare. Ja. Nej. Den är mycket snyggare. Den stretchar mycket bättre. Om man ser här. Fett mycket bättre. Fett bättre.
Okej. Sen ser du. Oj, jag råkar tappa den. Det var bara det. Sämsta swirlen. Din arm. Dina händer. Okej. Okej. Den pokar lite. Den puckar bättre än tidigare. Crunchar inte. Men då provar vi lite mer. Men, Alltså den är sämst på att poka. men det jiggly är väl typ att man inte ska poka. Men ändå. Alltså ni Men- ser ju hur jiggly den är. Vi kan ju stoppa i den här igen. Alltså vänta. Det är ju det har blivit fett mycket större. Vänta, om man gör så här. Man kan höja ut den. Det blir mycket längre. Den där behöver vi inte ha i. Jo, Nej, den ska vara i. den tar man sist. Men är i den. Visste du? Jag träffade Agnes igår. Vilken Agnes? Min kusin! Priv, eller? Tack för att du kollade på den här videon. Gå och prenumerera på min kanal. Och tumma upp den här videon. Följ mina sociala medier och hennes sociala medier.